Michael Hartman i matchminut 64. Här kommer Badke, vilken räddning från Michael Hartman. Det är ganska bra. Michael Hartman är ute. Det var Blosse som ska ta hand om straffen. Blosse och Hartman går åt rätt håll igen och räddar sin andra straff.
arbete. Bark spelar in och där kommer Bertilsson kommer igenom och ja, Hartman räddar. Söker en lång boll och det är Kolander som sticker iväg med djupledsbollen.
Christian.